Här sitter vi vid Slussen i Falun. Tisdagen den 29 juni 2010. Spanien har spöat Portugal med 1-0. Och hustru Lena befinner sig på båten som kommer nu. Rekkryss. Fyren lyser och visar vägen. Som vanligt så är ju skeppshunden Ester med och väntar också. Då går det fort. Nu kommer hon. Nu kommer hon. Och där är matte. Lugnare. Tyst Ester. Ester, tyst. Tyst Ester. Ester. Ester, tyst. I don't know, she will say I said something wrong. Now I long for yesterday. Nu Molly, får du gå hem och lägga dig? Ja. Visst är du jättetrött? Och du erkänn. Jag ser, du är jättetrött. Du är nästan tröttare än mig. Inte riktigt kanske. Är du trött Peter? Jag jobbar hårt. Har du varit på fotbollsskolan? Ja, det är klart man är trött. Nej, det gör jag. Har du varit med i TV3? Jag vet vad jag har. Det har du. Okej. Ja, jag får tacka så mycket för mig. Ja, trevligt. Kom Ester, gå här. Ester! Ester! Ester!
Kom hit, kom hit, kom hit. Och så sitt här. Du hoppar väl efter dem och hoppar in? Aldrig i livet. Sån är jag. Har ni haft det trevligt då? Ja. Va? Har ni haft det trevligt då? Ja, bra. Du får åka upp och hit och göra det fler gånger sen. Varje år har vi sagt. Ja, det blir så. Jag har väl semester i dagarna flera år. Ja, det är precis. Ja, jag menar det. Det är inga problem. Alltså jag kommer inte gärna mera. Det är bara, då måste komma någon och hämta det. Det går ingen kollektivtrafik upp till Gagnef. Ja. Stäng av den här kameran nu. Nej, ska jag gå i land också? Så, nu får ni gå. Nu får ni gå. Och så var det tullen här då. Får inte ha någonting med er i land. Så.